Vår sista föreställning vi har varit på turné. Vi är så glada att få avsluta här tillsammans med er. Men jag måste också få säga så här. Tack, geni Milton. Och tack, ljuvliga Andreas Nordell. Tack, Blissboy. Mattias Blomdahl. Och trumpetspelare Henna Stora Time, Ola Finkler. Tack, Krille som gör vårt ljud. Tack, Peter som gör vårt ljud. Och tack, Desmond Foster som är den ljuvliga och magnifika personen här. Men framför allt, tack till er. Och jag misstänker att ni kan den här låten, så att jag vill höra er sjunga den nu. Du är en...